Egentligen början på slutet. Men kanske är det slutet och början, sa Vincent Churchill. Ja, detta är verkligen slutet. Slutet på en lång resa bestående av berg- och dalbana, av minnen, ansvar och slutet på Jonas självbrytande SO-prov. Jag minns så väl min första dag på högstadiet. Det var nervös och man visste inte riktigt vad som väntade den. Man hamnade i en annan, låt oss säga, en annan dimension av sin skolgång. Visserligen hade det redan gått ett år här på strand. Men vi vet ju alla att det högstadiet är ett nytt steg och en ny början. För en ny början var det verkligen. Man fick nya lärare, nya utmaningar och framförallt många nya krav på sig själv. Det var helt plötsligt en ny slags mognad man skulle visa, eftersom det inte gick att vara lika mycket barn längre som på mellanstadiet. Jag minns årsvis 7, när vi skulle spela upp musikalen Grease. Man delade då ut roller så gott det gick till det som ville ha en. Självklart var en av dem. Men jag fick kanske inte min drömroll direkt. Att spela en äldre dam med fransk brytning är inte det mest framgångsrika jag gjort i. Inte nog med det. Jag var också tvungen att på fullaste allvar sätta på mig en orange kjol med prickar. Men man fick ta och bjuda lite på sig själv. Det tror jag en hel del av oss fick göra. Minns ni vilken dundersuccé det blev? Trots att dessa år har varit tuffa år, så är dessa år något jag kommer att bära med mig nu när jag lämnar denna skola. Här har jag inte bara lärt mig saker jag ska och behöver kunna, utan också bli formad som människa. Tiden och människorna här har på något sätt gjort mig till en mer mognare, självsäkrare och mer intellektuell person. Och det är inte tack vare mattelektioner och Pythagoras sats, utan tack vare de fantastiska lärare vi har haft under dessa år. Tack för allt ni lärt mig de gånger nu.